när vi började bli så bra så att vi faktiskt vann cuper och så vidare i SWAT 4. Det var första gången som mina föräldrar någonsin har liksom lyft, Bekräftat. ja, men lite av bekräftat mitt intresse, mitt spelintresse sådär. Helt plötsligt var de lite stolta över att man hade lyckats med något sånt här som som man själv var jävligt glad över. Men under hela sin ungdomstid så har man ändå liksom blivit, ska du verkligen sitta där och spela datorspel? Är du inte lite för gammal för det? Och så helt plötsligt så hörde man sin moster prata. Alltså, pratar man med sin moster och hon kommer, jaså, jag har hört att ni är världsmästare i ett spel här. Och jag bara, hur vet du det? Då har mamma liksom gått och skrytit lite med det här. Det var faktiskt jäkligt roligt. Ja, Jag kan höra din mamma säga att hon undrar om du ska verkligen ska hålla på med det här. Kan Alltså höra lite det var ju så. väldigt viktigt för mig överlag. Nu kan jag fortsätta spela i några år till utan att höra något därifrån. Så att, tack SWAT 4.